Du, är eh, Jonas eh, Karlsson sitter där. Välkommen hit. Du får sätta dig bredvid Livia. Här, för att, eh, ni har ju också varit ett par på scenen så, i så många olika eh, pjäser. Va, va, scener ut äktenskap, bara mm. för att ta nånting. Fanny och Alexander. Eh, finns det något mer sådär som ni, man skulle kunna lägga till? Den listan? För den Ni har spelat mot har så mycket. Ja, det har vi. Mifo. Me, for me. <laughs> me, for me förstås, som ju var me me. väldigt mycket ja. din debut för den stora publiken. Mm. Ja, det är klart att man vill fråga er om dramaten nu, som ni alla har ett förhållande till. Och jag förstår att det här är ju er arbetsplats, det är om någon skulle fråga mig om TV4. Så har man behovat både att skydda och ändå prata om de här viktiga sakerna. Det du, den pjäs som du spelar i nu, Lile, det bygger ju förstår man ju i de scener som är väldigt mycket på tillit. Mycket. För annars klarar man inte av att göra såna här scener. Nej, det är en väldigt naken mm. föreställning på det sättet. Mm. Det går inte tror jag, att spela den. Vi måste helt och hållet lita på varandra för att kunna bli så gränsöverskridande mm. eller vad man ska säga, som vi måste vara mm. i de här rollerna. Och Den här Diskussionen har handlat mycket om att det finns personer där framförallt kvinnliga skådespelare vittnat om att man känner inte känner tillit. Mm. Och sen när det fortsätter så känner man inte heller tillit till Ledning och, och så. Hur har ni reagerat på det här? och vad är er? Jag, jag vet inte. Jag, jag, måste, jag måste bara säga att det, är väl liksom, det är väl en av grunderna i när, när man spelar teater, att man, att man litar fullständigt på varandra. Mm. Eller hur? Det är, det, jag har liksom svårt att tänka mig att det skulle bli bra. Eller så här. Det kan ju bli bra <laughs> kanske ändå, om folk är osäkra och så där. Ja. trots det. men... Mm. Det är absolut ingenting. Min erfarenhet är att Man, liksom, man måste vara överens om allting. Ja. Mm. Eller Ner på liksom mikronivå. Jag så ha det, ju, en... det har ju nu några ju vittnat om att så har det inte varit Nej. Nej. Maria Johansson har ju suttit där och sagt att hon har varit rädd i, i alla år. som hon har spelat för vissa ja. personer. Så att det har ju, och Den tryggheten har ju inte funnits hos alla. Vad, vad, vad tror ni? Kommer det att bli bättre eller är det bara nu tillfälligt? Jag tror att det kommer att bli bättre. Jag tror att det är på väg att bli bättre, mm. om man jämför med hur det har varit. Det är, det är en stark upplevelse jag har. Vi är inte helt framme ännu. Uh, men uh, det är också viktigt att vi... Nej men som du säger, Man måste kunna lita på varandra för att det ska bli galet i mm. spel. Mm. Det är där vi ska vara galna och mm. knasiga. Det betyder inte att vi ska slå ner varandra, men, men det måste finnas ett mörker kvar. Den, den här... På scenen. Mm, just så det. Men det, är klart. Mm. men det är ju när man kliver av eller repeterar som man måste vara trygg. Eh. För jag tänker det, här, det finns ju någon sån här myt, myt om att det här liksom geni och bufflighet skulle, och skådespelarnas mörker, att det liksom går hand i hand. och Det är inte bara i spelet, utan det finns det. Ja, så där. Tror jag. Jag, tror jag hörde dig säga det, att alla de här knasiga saker, det hemska och det, mm. det, det, det liksom psykiskt sjuka, eller vad, vad det nu än är. Liksom. Allt det, jag tror att allt det där finns i liksom oss som människor. Det handlar om att skriva upp det, men inom den här konstnärliga ramen. Mm. När, när man arbetar med det. Mm. och Egentligen så är det ju så att allting annat som sker utanför det... Eller så, det, det, är liksom, det är någonting annat. och det är ju Om, om, om någon är våldsam eller inte kan... Liksom kontrollera sin aggressivitet eller respektera andras gränser. Så. Det ska ju naturligtvis inte vara där. Mm. Jag... Det ju är egentligen så enkelt. Men, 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 det har ju... problemet varit att man inte vågar säga ifrån? När man ser bete sig så. Ja, jo, så har det, det varit. varit problem. Mm. Jag tror att Det håller på att bli ett helt annat samtalsklimat. Mm. Och Jag upplever att det har blivit det sen metoo, mm. men, det har, men det är fortfarande brister i det, mm. men det är på väg. Jag upplever det jättestarkt. Och sen är det ju konkurrens. Om roller Kommer man ung, så kanske man inte vågar. Absolut. På samma sätt. den kommer man blir en sån där besvärlig person. Ja. Ja. Det är vårt ansvar, framförallt som äldre skådespelare ja. att hålla koll på det mm. ja. och ha hög ögon. Mm. Och det är, väl, det är väl där det verkligen börjar kosta också, tänker jag. Det gäller ju inte bara på teatrar, det gäller väl även på alla mm. möjliga andra arbetsplatser. Men att när det är någon som man ser göra någonting, att reagera på det. Direkt. Även fast det, det kanske är någon som man känner. Mm. Eller någon som man tycker om. Mm. Eller någon som man till och med är beroende av. Det är ju jättejobbigt. Mm. Hur mycket har det varit det det ett ledningsproblem är... då? Just... Att man har låtit det fortgå. Ja, mycket, tror jag. Mm som Under inte heller har vågat säga till eller säga från, och så som inte heller har vågat säga från och säga till. Ja, eller det, ja. Eh, där det har varit för komplicerat, liksom, mm. eller för många andra faktorer som har spelat in och så. Eh, det har det, det har varit eh, ledningsproblem. För er är ja, jag, ja, jag tror kanske att det är viktigt. Det här, man pratar om nypolisie, och man pratar om att ha utvärderingar och sånt där, och allt det där kan ju mm. låta torrt mm. Men jag tror att det ändå är ganska bra för att det vet ju du också mm. när man har en sändning eller man har en premiär eller någonting mm. så är det ju alltid det som hägrar och då är all, all fokus är liksom riktad mm. mot det. Så jag tror att det krävs och då är det lätt att såna här saker ja men ah. nu hinner vi inte med det och mm. så eller hur? Jag slinker undan liksom. Ja, precis. Och därför tror jag att det är viktigt att man har såna regl, regelbundna såna mm. att man säger så här, men okej nu nu ska vi ta en stund här och titta i backspegeln vad var det som hände så att det finns liksom ett mm. Ett, ett ögonblick för det. Så att Det blir rutin nästan att prata om såna här saker? Ja, det tror jag. Mm. Är det svårt att prata om det här? För att Ni också har en sån lojalitet med teatern och Dramaten. Och... Ja, det är svårt det, det, det är svårt när det har varit så här upprörd, upprört mm. under en period. nu. När vi då, till exempel då skulle gå till premiär... Och Man är ju för, så man blåser ju omkull, liksom mm. för minsta lilla, som det är. Mm. Men samtidigt så upplever jag i den här stormen... Jag, jag har i alla fall jättesvårt att gå ut i affekt i en sån här, ett sånt här läge. Jag behöver sätta mig ner och titta på det och andas liksom, för att se vad jag verkligen tycker. Det är väldigt lätt att fara iväg åt olika håll och jag kan nästan säga att jag håller med alla på något sätt. Ja. Ja, till slut jag, har jag ingen ryggrad eller vad fan är frågan <laughs> om? Därför att det är komplicerat. Det är ett, svår, det är ett komplicerat förlopp som vi, har, mm. som vi är i och som vi har haft ett tag. Mm. Um, och, och det måste kanske få vara det också. Uh, men viktigast är nu att vi inte blir rädda för att tala om att vi, vad vi tycker och prata med varandra. och Att det inte är någon som hänger på en skör tråd bara för att den säger vad den tycker. Nej, nej, det är det viktigaste just nu. Och att ni som har varit med ett ja. <laughs> tag stöttar de som är unga och kommer in. för de kanske. jätteviktigt. De har svårast att säga ifrån. Ja, jätteviktigt. du eh, Lycka till. Tack. Det blir fortsättning i höst, vad jag förstår. Det, blir det. Vi går ju för fulla hus. Ja. Ja. Fantastisk pjäs. Eh, Och eh, Vi ska prata bok. Ja, ska För du skriver ju också. Ja. Vill du. Eh, just det. Den kanske skulle... Va, ska vi skulle. Skulle vi. få den, tänker jag. jag, har ja, jag du ska få en. Ska jag <laughs> jag, jag tänker ja. att jag har en till. Om du vill ge den nu så får jag göra Men <laughs> ja, Det är den vi ska prata om, nämligen. Jag och... den. <laughs>